You wake up, post up, run around in it, lost and on it. The diamond, my diamond, the rock, my rock. I woke up like this, I woke up like this. We flawless, ladies, tell them I woke up like this. I woke up like this, we flawless, ladies, tell them say I look so good. Så, det där var mitt försök att göra ett sånt intro som Thomas Sekelius gjorde i sina videos förut. För idag så ska jag visa er när jag ritar just Thomas Sekelius. Teckningen ser ut så här. Och som ni kanske ser så är det här också fanart till hans nya låt Awakening. Jag skrev Awakening här, ritade av bilden av honom som är på omslaget till låten på Spotify. Och sen så ritade jag även lite saker här som ska symbolisera de saker som Thomas sagt att låten står för. Till exempel så ska Pride-flaggan här står för HBTQIA+-familjens resa mot att bli mer och mer accepterad i samhället. Och YouTube-bloggen och sminket ska stå lite mer för Thomas egen resa. Och så skriver jag även dit hashtaggen flawlessfam som används av hans fans och hans namn. Dessutom så ritade jag en superhjältemantel eftersom att han är som en hjälte slash förebild för väldigt många. Om ni inte har hört hans låt så lägger jag länken till den här nere i beskrivningen så kan ni lyssna på den. Och jag skriver även in alla material som jag använder här nere i beskrivningen. Det var väl allt jag hade att säga, så nu tycker jag vi kör igång. Och precis som jag alltid brukar göra så har jag börjat med att rita med blyerts, fylla i det hårt och nu så ska jag sudda. Alltså min papperskorg är literally full av suddskrufs och gamla Marabou-förpackningar. Det säger ganska mycket om mitt liv. Det går aldrig bra när jag ska försöka skriva bokstäver direkt. Jag borde inte göra så här, men ja. Man måste ju bara älska när udden går av, alltså. Okej. Så den här gick precis sönder. Igen. Det här är alltså udden som jag precis vässade för 10 sekunder sedan. Men då är det bara att vässa igen då.